Nu är vi framme. Det var 4 meter här. Ah, clever. Värsta stocken. Välkomna till geovloggen. Vi har hittat första cachen för idag. Vi ska vandra omkring i den här skogen och logga cacher med ganska höga favoritpoäng. Jag tror mestadels blir traditionella. Det kan bli någon annan sort också, men troligtvis inte. Våra loggar i den här skogen kommer ju också resultera i att stämmen här kommer upp i 9000 cacher. Förhoppningsvis. Så där ska vi åka och logga efter vi har varit i den här skogen. Så sluta inte titta utan fortsätt. Nej, jag har 20 meter kvar. Jag ser inget. Känns som jag bara yr omkring. Jag har ingen aning om vart jag ska någonstans. 6 meter, en adder. Däråt. Däråt. Här. Nej. Häråt. Här är någon. Åh, här var den nu. Min penna är borta. Vad gör du där borta? Hon tar ut riktningen för nästa cache. Det var vad jag gör. Jag hänger på. Vi ska till den där, ja, den är bra. Ligger 200 meter bort. Vi tog oss ut. Vart ska vi? Ska vi gå här? Nu är vi på väg till en traditionell adder med svårighet 2, 2,5 och 47 favoritpoäng. Det är bra. Land- och vattenvägar. På den här skylten så står nämligen namnet på cachen. Kan det vara så att den här skylten har någonting med saken att göra? Kan vara så. Ja, det var så. Hemmagjord skylt. Det ser ut som en informationsskylt om typ platsen och sen så var det gömt bakom. Da, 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 da. Min lilla sekreterare. Jo. Medan hon osäker kan jag visa en grej jag kan med mig. Ett fettrör med en pincett i. Det är bra för sådana här små nanoburkar. Kan man pilla ut dem om man inte har några naglar. Jag ska sätta den här åt rätt håll och sådär. Då var den återställd. Mm. Smakar gott med lite frukt. Mm. Nu ska vi se vart vi ska någonstans. Där. Men vi går väl rakt häråt då. Ja, det är bra. Jag ska upp för berget. Det var cachen.
Du får logboken. Så tar jag den här. Den var kladdig. Smurf. En penna från ett känt varuhus. Oj, vi är nummer 3 här då. Va? Ja, och på det området. Tredje besökaren idag. Och där då, återställ. Vi tar ner för berget och hittar nästa cache. En peacemaker. Vad Ja, gulligt. den var söt. Det kanske är nästan en puss för så här kärlekscache. Även här var det någon annan innan oss idag. Nu kan man få en riktig puss. Jori. Barnförbjudet. Var ska vi ner idag? Ja. Går vi mot den där tradden som är rakt fram? Nu är vi framme vid en klurig kanske alltså. En sifferkombination där. Och en liten pippifågel i skåpet. Och där uppe hänger cashen. Hur gör man? Svenska flaggan. Spektakel. Flaggan ska hissas. Ja, det vet jag inte vad jag Flaggan gör. ska hissas. Flaggan ska hissas. Ja. Och sen då? Ja, den ska där. Oj, oj, så snyggt. Vilken cool cache! Den åker upp. Jag släpper inte när jag håller här. Den här var ju grym. Om man släpper den här nu så kommer den upp i toppen. Så jädra snygg. Favoritpoäng på den va? Men du, nu är det nog dags för dig att dra till din 9000 cache va? Ja. Så vi sticker till Carries 9000 cache. Se om hon lyckas hitta den helt enkelt. Vi drar dit. Nu är det spännande. Hur ska det gå? Hon ska logga Sveriges äldsta cache och sin 9000. Kommer hon klara det? Woo! Ni var ju med när vi loggade Europas hälsa. Det kan ni ju se i slutet på den här videon. Och ligger en länk i beskrivningen och sen så kommer den här nere i hörnet. Men nu är det full fokus på Sveriges äldsta. Ligger in i den här skogen. Nu är vi nära. Är vi nära? Nummer 9000. Oj, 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 oj. Har vi noll då? Det är 16 meter kvar. En meter. 1 meter. Jag ser nästan. Ja! Grattis till 9000! Hur känns det? Mycket bra, mycket bra. Stort grattis! Sådär, den har sin egen liksom grad. Ge er ett stort grattis! Hurra! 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 Vart kommer man ner då? Vi drar vidare till kanske 9001 då. Se vart det blir någonstans. Cachen vi är på väg till nu har 83% i favoritpoäng. Jag är på väg åt rätt håll.
typ för mig. Oj! Jag har hittat något. Oj! Oj! Ah. The Cash. Ja, den satt där längst bak. Ja, men det var en bra avslutning på den här dagen. Och du loggade 9000 idag. Yep. Fantastiskt. Hon förtjänar en tumme upp på den, va? Yay! Och en grattis kommentar kan hon ju också förtjäna. Tack så mycket för att ni har tittat. Och kom ihåg det. Prenumerera den här runda cirkeln nere. Och tack för att ni tittade hela videon. Och ja, men ta en titt på den här videon som kommer här. Vi hörs på nya äventyr. Hej då!